porte cazzuna con un stemma a rete. Una cuppulella che vi si era aizzata. Passa scampanianna pattuleta. Det är fredag den 28 juli. Vi lämnar Fyrudden. Ser där i bakgrunden. För att gå vidare söderut. Någonstans. Lite lugnare idag. Igår var det blåsigt och regnade. Får tacka för dem vi möter som stannar och känner igen oss och även berömmer oss för filmerna. Det är roligt. Våran granne här i Fyrudden stack upp huvudet och sa att det var bra filmer. Så det är roligt att folk känner igen. Och hamnkaptenen hade även seglat ihop med Per Wernia, just det. Och kände igen Tesla mycket väl. Ja, det är roligt. Folk känner igen. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi siente disturbato. Tu abballo rock and roll, tu gioca pesa bolle, lei sorte peccamella, chi te li dà la borsetta di mamma, tu fa l'americano, americano, americano, ma si nati in Italia. Sienta a me non c'è sta niente fa, ok napolitan, tu vuoi fare l'American, tu vuoi fare l'American. Stop today. All the lonely hearts in London caught a plane and flew away. The best women are married, the handsome men are gay. You feel the pride. Yeah, are you quick?
questioning your size. Is there a tumor in your humor? Are the bags under your eyes? Do you leave dance where you sit? Are you getting on a bit? Will you survive? You must survive when there's no love in town. A new century is bringing you down. All the places you have been trying to find a love supreme, a love supreme. A partner in your life to abuse and to adore. Is it lovey-dovey stuff, or do you need a bit of rough? Get on your knees. Yeah, turn down the love songs that you hear, 'cause you can't avoid the sentiment that echoes in your ear. Saying love will stop the pain, saying love will kill the fear. Do you believe? You must believe.
har jag gått till läkemedel. My woman of gold, she's not very old, uh-huh. She's my woman of gold, and she's not very old, uh-huh. I don't mean to be bold, but to me I hold your hand. She ain't not a witch, and I love the witch twitch, uh-huh. She ain't a witch and I love the way she twitch, uh-huh. I'm a labor of love in my flesh and gloves, uh-huh. Well, she's faster than most and she lives on the coast, uh-huh. Well, she's faster than most and she lives on the coast. Prince and I give a hot love, uh-huh. J-L-E-Wa. Förbi Väderskär med det fina kapellet som man kan se skymta där inne. Där Tom Cunncliffe, eller vad han heter, visade på YouTube en film ifrån. Ja, intressant ställe. Gamla fiske stugor. Thank you.
att vi vill det, tror jag. Mala 40 borde vara villigt.
ute härifrån. Det ligger en i vassen, kan ni bara se. Ligger på svaj. Står och fiskar där in mot vassen. Ja, kan vi se om vi kan få någon plats. I med ankaret, snart. Neta hoppa i land om vi nu får någon plats. Finns någon glugg till oss? Ja, det är en del båtar som nog här. Jag trodde inte det skulle vara så många. 7 master i varje fall. Kanske någon motorbåt. Det ligger en på svaj där borta också. Den sidan. Det var till pannkakor och bananpannkakor. Mm. Och grädde. Och syra. Och sen fredagsdrycken. Mm. Skål. Livets dryck. Jag fyller det på med båten. Kommer en till. Molly här med. Mycket båtar utifrån. Sätta nu. Hur gick det nu från Oxelösund till Arkösund? Då gick det väldigt, väldigt dåligt för mig. Ja, vi gick segla över Bråviken. Ja, jag drev på vissa ställen. Hade inte styrfart. Nej, precis. Men jag var inte riktigt på hugget. Tyvärr så. Och sen när ni fick bra vind mycket tidigare, då försvann ju ni bara. Ja, precis. Och jag låg där och det gäller att vara på rätt ställe vid rätt tillfälle. Men där har vi skillnaden alltså på. Om man har kappseglat mycket, då är man bra på att segla i lätt vind. Det var Agneta som. Jo, men hon då har inte kappseglat. Nu var det någon som ramlade i. Ja, men då hon är duktig, ja, så är det det. Ja. Trimmet är viktigt. Ja, visst. Men sen när ni bara försvann, då var det ju ingen idé. Då kunde jag lika gärna ta klubben. Men sen andra dagen då får du körde ju med lite fusk. När du kom före oss ner till... Vem körde med fusk? Ner till, vart kom vi då? Fyrudden. Ja. Då var det lite fusk, hörde jag. Du hade någon EBK på. Ja, just det. Värmaren på hela dagen. Ja, just det. Det märkte jag. Det är inte okej. Jag tror inte det gör så mycket. Det värmer upp skrovet och ökar farten. Ja, just det. Det är ju mindre friktionskoefficient. Oh, ja, nu firar vi varje fall. Ja. Skål. Per Arne dricker whisky. Det händer en gång på 10 år. Det är nära till sjöräddningen här. Mm. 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 Den här är fin. Ja, Abelor. Det är säkert fint. Den här är
Men hur har det varit annars i sommar då? Om vi går över till lite. Är du nöjd med sommarseglingen? Ja, jag är på sjön, men det har ju blåst åt helvete för mycket. Och från sydväst? Egentligen har det inte regnat. Nej, jag har inte gjort. Mycket. Det har blåst perioder och hårt. Från sydväst ända sedan vi åkte midsommar. Ja, sydväst. Ja. Så det, och idag var det flänglästa. Ja, men idag var det roligt. Fast det var kul det gick. Emellanåt var det roligt. Fast du missar sjöbrisen här ute, va? Ja. Vi kom precis. Man kan inte rå för att man är snabb. Nej, precis. Ja, vi kom. Nej, men jag hissade seger precis när jag kom in i Valdemarsviken. Som jag är runt. Okej. Okay. Säger att. Ja, just det. Innan. Ja, det är ju, ja, vi hissade nog längre upp, men sen gick vi emot en bit. Men sen gick det riktigt bra faktiskt. Mm. Och vissa bitar gick ju fantastiskt bra. Ja, och vi hade byar ibland på ett sju. Ja, det var åtta. Ja. Men det fanns ju... Ja, du behöver inte spela in det här. Vi vill höra mer om sommarens bravader. Det fanns ju stunder där jag egentligen skulle ha revat. Men det var så lite kvar liksom, och då tänkte man, jag kör. Ja, nu är vi tillbaka i varje fall på Björkholmen. Ja. Så vi är hemma vatten igen. Vi får vara glada att vi har överlevt. Kan jag få hälsa hem till mina föräldrar? Det går bra. Till Malin kan du ju hälsa också. Ja. Hon är på Gotland snart. Ja, eller? De går iväg i morgonbitti. Morgonbitti går de till Gotland. Ja. Det här är som här från TV4. Ja, jag undrar just vad det var för en grej. Det kan du se på... TV Östnytt. Nej, vad heter det? Youtube. Ja, just det. Ser du hans långa seglingar? Exakt. Vad går man in på då? Vad söker man på? Tesla Sailing. Jaha, det måste jag kolla på. Det finns mycket där. Mycket roligt, men... Jag fick beröm idag när vi åkte från Fyrudden faktiskt. Jaha. Jag kom upp en i kalsongerna precis när vi skulle åka. Så jag måste säga att jag tycker att era filmer är bra. Jaha. Han njuter av dem på vintern när det är snö och kallt. Ja, det förstår jag. Och det är det som är meningen lite. Ja. Att det är då man ska titta på dem. Mm. Nu är det grillfest. Första gången på en hel månad. Första gången vi grillar. I juli. Jag hör till ovanligheterna. Nu är vi alltså på Björkholmen igen. Som vi sa tidigare. Fullt med båtar här. Fullt på. Den här koden som ligger på Sverige där ute också. Lämnat båten en stund och är hemma ett tag. Idag är måndag. Det är 21 juli. Vi är nere vid Bergslussar och ska titta på ett par kompisar som kommer med båten och ska sluta. Så kom vi. Lasse och Kristin. Mm. Jag är också åbikåare på Bergs båtklubb. De har åkt runt södra Sverige med sin båt och kanalen hem. De har haft riktigt busväder. De borde få medalj för den bragden egentligen, tycker man. Vi ska se om vi stöter på dem här framme. Och ska komma hit. När som. Och här har vi kapten och
besättning på arkonan. Sofia. Det är min butler. De är här och det är en välkomstkommitté här. Är ni med? De kommer närmare, va? Är ni med? Ja. De lever! Hurra! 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 Få hjälp med slussningen. Så Lasse är en stund bakom. Han tar på sig lämpliga skor. Har det gått bra, Linnea? Ja, det har gått bra. Har du varit med hela resan, eller? Nej. Jag hoppar. Okej. Det är nog det är en till eller två till. Innan man... Ja. Sista slussen innan de kommer ner till gästhamnen här i berg. Får de en välförtjänt paus.